Ale wiosną. Minions has spawned. Ja, patrz na. Ja, med snöboll, ja. Fy fan. Nödboll. Ja, vilken max HP jag får alltså från min passive. Plus 4, nice. Jag får ingen om jag inte läser det. Min gubbe är ganska ljus och sådär. Tänk på att jag inte kan läsa det. Men snälla. Pidra man som kan springa iväg! Oj. Så jag kan inte vara så god. Ska in här. Vadå, your zombie ward has been exchanged? Jag valde inte den här zombie ward. Fela bull. Vilja. Fick jag inte mitt spec? Hallå! Ja, jag fick Tristan. Jag tror jag fick honom. Mega. Jag tror Tristan har försökt hoppa iväg in från min ut. Det är så inget sur. Amen. Jag såg det köpet. Jag kan flasha från mig snabbt. Du springer snart ner. Det är inte någon jävla stans då.
Rocket! Finns lite att banka på här, men tyvärr så har jag ingen... Jag ser ingen snabbt att ta iväg. Fan, jag har kört Jarvan det här gamet då. Sandalus kanske. Sigs är en fitta. Seriöst, hoppar han inte ditåt? Varför hoppar han ditåt? Han är död. Nej, han fick honom, skojade du? Hur snabb är du inte? Snälla någon, what the fuck? Jag kan inte komma ifatt av sånt. Åh, oh, det är så lågt. Ett lågt dör ju typ av ingenting än. Ett lag är ett svårt useless. Fan, Tristan ska ha, what the fuck? Vad tar jag ens så mycket där sen? Svep då mycket. Jag är ute på jakt efter en ren. Jag missar, jag tror inte jag missar. Vad han lockar. Jag kan inte, alltså det går inte. Allt är bara åt helvete, han kommer i fel time med den andra jäveln i facken. Ja, oh, här är jag på åken. Mellan dem, släpp mig då! Va?
What the fuck? Kommer ju ingen vart alltså. Nej! Skojar hon överlever? What the fuck? Jag one-shotar deras, vad heter de? More farm mobs. Har den enda AP där så farmar mobs är för att stöd. Jag kan bara göra pots. Ja, den fuck, räcker. Vad det här med att jag tog. Ja, där jag tog det här. Alltså hon ska alltid ulta mig. Varje gång. Ja, det lugnt. Ta ulten, ta ulten, ta ulten. Eller pass. Så jag kan hoppa. Du regga typ, jag tror du regga typ 20% HP eller nåt. Vad fan blir det så? Easy för fan, vi vinner ju. Får ju banka dem som satan. Fan vad jag får banka dem alltså. De bryr sig inte om mig, jag bara bankar på deras backline som satan. Jag har ingen HP, det är bara 2200 HP. Okej, dog. Åh, de är då. Jävla dockorna alltså. Var är hon? Det är dockorna. Men
jävla exhaust alltså, snälla någon. Och så stunnas hon aldrig, jag kan aldrig stun på någon, min dubbel stunnar hon alltså. Jag fattar inte hur alla andra dör, okej om jag dör, för jag kör ju rätt in, men alla bara carries och allting, alla bara dör ju. Draven och Six liksom, de bara döda hela tiden. Inte ens någon som har kört på dem, typ Tristana kör på dem och de bara stendör alltså. Tristis är ju jävligt fedd, men... ändå. Jag tror inte man kan defa det. Tror du att Six kommer, du kommer dö. Jag tror inte upp det så du gillar. Om vi går till ballen, nej. Glömt vi har dem. Nu har vi dem tror jag, faktiskt. Men jävla dockorna alltså. Om du har någon helvete. Jag vill dem. Hon är ju fan död alltså. Jag vet inte om hon testar. Det är vi som dör. Nej, jag hoppade innan. Själv. De andra hjälper inte. Nice. Vad gör du? Jag kommer. Bow special. Kommer på en special, gör jag. Kommer han. Look at the moves!